Hej och välkomna till Olympiska förskolan Täby kyrkby. Jag heter Isabella Herrström och jag är rektor här. Och jag heter Therese Oskarsson och jag är enhetsansvarig och förskollärare här på förskolan. På Olympiska förskolan i Täby kyrkby så går det 40 barn och vi har 6 anställda. Vi har öppet klockan 7 till 17. På Olympiska så har vi idrottsprofilen idrott, lek och rörelse. Vi har fokusveckor här var fjärde vecka. Då vi lägger ner ännu mer energi på hur viktigt det är att röra på oss för att det passar vår hälsa. De fokusveckor som vi har haft hittills har varit Let's Dance. Men vi kommer också ha Vasaloppet och gårdslekar. På Olympika så har vi 4 ledstjärnor som är kunskap, kvalitet, rörelse och hjärta. Kunskap är väldigt viktigt för oss. Vi ser till att alla våra projekt har en hög nivå så att era barn får den största möjliga chansen att klara skolan. Så de är väl förberedda. Sen har vi kvalitet, vilket gör att vi ständigt träffas och vi dokumenterar det vi har gjort och utvärderar det vi har gjort så att vi har en bra nivå på vår utbildning. Rörelse, det gör vi varje dag och har planerade aktiviteter att röra oss. Och så har vi som sagt våra fokusveckor. Och allting som vi gör vi med stor omsorg, engagemang och ett stort intresse för att jobba med barn. På Olympiska förskolan i Täby kyrkby så jobbar vi i 4 veckors projekt. Där vi fokuserar på ett projekt i taget i 4 veckor. Och dessa projekt är utifrån barnens intresse och kopplade till förskolans läroplan. Och exempel på projekt kan vara vatten, det kan vara hur man är en bra kompis, hälsa och välbefinnande, sagor och bokstäver. Alla projekten leder till att barnen får bra förutsättningar i skolan och framtiden. Allt vad vi gör på förskolan, både de planerade verksamheterna och det fria lärandet, dokumenterar vi på lärpatron som heter Infomentor. Men vi tar också och dokumenterar en viss del på vår Facebook-sida som är Olympiska förskolan Täby kyrkby. När maten kommer till oss från förskolan så är den 75% tillagad. Vi pedagoger gör det sista. Detta för att det ska vara så mycket näringsämnen kvar och så smakrik som det möjligen kan vara. Vill du ställa dig i kö till Olympiska förskolan Täby kyrkby så går du in på Täby kommuns hemsida och ställer sig i den gemensamma kön. Då kommer det automatiskt till oss. Men vill ni komma i kontakt med oss för ett besök så går ni på olympika.se och skickar in ett kontaktformulär. Då kommer jag eller Therese kontakta och så får ni titta på förskolan. Vi även använder oss av syskonförtur. Så om ni har ett barn som går här på Olympika förskolan så får ert småsyskon plats också. Eller de har syskonförtur för att få plats. Vi ser fram emot att träffa er. Och varmt välkomna till oss på Olympika förskolan Täby kyrkby.